Hej allihopa, mig heter jag. Så det är min röst ni kommer höra. Nu ska vi köra lite utmaningar tänker jag. Hej, nya Dolly här. Tjena, tjena. Jag vänder. Så är läget då? Bra, bra. Känns bra äntligen vara din bandmedlem. Och vad heter du då? Dolly. Nej. Polly. Trolly. Polly, ja. Trolly. Jag heter Victor Visp. Victor Visp och Samir Bunke. Jag tycker det var jättekul. Samir kommer också. Ska vi se här, Samir. Han heter Sammy. Eller nej, vad heter Polly Dolly så Solly. Solly. Kommer Solly. Solly. Solly kommer här. Solly. Nu är det live på Periscope. Sammy, det är live på Periscope. Solly. Vi är nya bandmedlemmar här i Dolly, Solly, Molly Stein. Alltså våra hår. Ja, härligt. Vad fina ni är. Helt rosa. Här är Solly. Jag håller på att mecka en, eller vet du, fixa en bild. Det där blir tunga. Jag kommer lägga upp den sen. Tjena allihopa, är det bra? Du säger alltid så. Varför håller du på att larva dig? De vill att du ska sluta skriva på mobilen som är. Ja, jag vet. Men grejen är att jag lyssnar på Molly Style. Hon är Hunger. Den är så jävla tung den låten. Den är riktigt tung. Jag hoppas ni röstar på Dolly Smile idag. Och det är vi, jag och Viktor. Dolly Smile, så vi kommer med nya låten. Nu ska ni ge dem lite utmaningar här. På Gröna Lund. Vad ska de göra för någonting? Ja, bada nakna på Gröna Lund. Ja, vad ska vi göra då? Men sen finns det även andra tips. Ja, ej, du ser jävla tung där. Så bra. Sjukt tung. Vad vill ni att vi ska göra då? Pussa en valfri av dem. Vem väljer du? Alla är ju pojkvänner. Ja, henne vill jag inte röra, för henne är tillsammans med min polares mamma. Pussa på handen då, vi kan väl göra en liten snäll miss. Eller pussa Viktor. Ja, där har han valt en. Nu ska du välja. Nej, du får pussa mig. Nej, men pussa mig på kinden. Nej, visa att du inte har, visa att du är singel nu. Okej. Okay. Vänta, jag är inte gå i bild när. Men vad ska jag göra då? Ikväll. Kevin, titta på det här. Ska jag hämta dem istället? Vad ska jag hämta? Är det så? Jaha, ni ska få egna recept. Hej Kevin, såg du vad Victor gjorde med din flickvän? Var det han? Jaha, här menar du. Armhävstävling, jag vet inte om... Nej, ska vi köra där med mig då? Ej, ja. Jag är på, alltså Polly. Okej, armhävstävling. Polly är den som, hon tar det för fan fitness. Hon ska vara med i fitness. Tränar du fitness? Du får väl som mig. Du får säga mig. Okej, får se. Det är jättesvårt i såna här. Okej, ska vi se hur många du kan göra. Och jag vet inte vad jag kan. Nu räknar med en, två, tre. Kör, vi kör här då. Kom igen, Polly! Fem. Kör! Sex. Ett, tre! Sju. Åtta. Nio. Nej, jag vågar. Nej. Vända! Tolv. Tolv. Tretton. 14. Nej, okej, man får göra tillsammans. Ja, 16. Okej, vi räknar tillsammans. Okej, ska vi köra? Nej, men de är 16. Alexander vill göra någon. Nej, du är lite. Ska jag? Ja. Då får ni se vad det är. Ja. 16, du har 16. Nu har ni 16 då. 17. 18. 19, 20. 22. 23, 24, 25, 26, 27 av dem. Okej, Victor, kör då. Ska jag köra? 27, nej hon är lite sjuk. 27, okej. Får ni räkna hur många vi gör tillsammans i sommar? Nu är det Sally och Halle eller vad ni är. Kör allihopa tillsammans. Okej, kör. Billy och Solly. Kör dem. Tillsammans. Vi har alltså livesändning här. Ja, ni har en livesändning. Här vill du ta bild mitt i allt. Det här är blodigt allvar. Det är en utmaning här. Ja. Okej. Se Dolly Stein, kör det. Okej, hur många hade ni? 28? 28! Okej, okay. Nu är det er tur då. Okej, kör det. Och ni får göra tillsammans. Det är en, när ni gör tillsammans, för ni är ändå killar och tränar hela tiden. Hur många hade de gjort? 28! Men kör nu bara, med fan bryr sig. Ja, nu kör vi. En, två, tre. Kan någon räkna åt mig? Fem, sex, sju, åtta. 7. Men det är väldigt roligt. Det är skitseriöst. Det är ju uppe i 40 här. Vad har de gjort? Victor, pussa golvet emellan. Pussa! Lugn, Victor. Vad gör du? Victor, gå in i tävlingsmode. Han blir ett psykad.
Det går ju Dolly Style nu. Kör vi igen. Okej, nu tar vi plankan. Ja, plankan. Vi kommer att sträcka på numret. Men bry dig, känner du dura. Okej, nu. Nej, träna inte mer. Nu får ni inte träna mer. Nej. Nu ska ni få en utmaning som inte är träning. Här är min röst, jag känner att det svajar. Ja, men vi kanske ska gå och chilla lite i låten. Hallå, ej, vi måste ju värma upp. Ej, ja. Han ska ju upp på scen. Hallå, vi måste ju värma upp. Vi går till låten. Ska ni säga hej då till Periscope? Ja, just det. Hej då alla Periscope-are. Tack så mycket, ha det bäst. Nu ska vi gå och värma upp våra röster till ikväll. Kolla på Melodifestivalen ikväll 20.00. Rösta på dem. Rösta på dem. Nu ska vi gå värma. Vi avslutar nu. Hej då allihopa. Jag får Mel och Robban också. Hej då. Mel och Robban är med. Nej, han får inte vara med. Men nu ska jag stänga av här. Hej då. Vi kommer sända snart igen.